Ja, Johanna Jonsson, nu har ni avverkat ert lags första SM-kvartsfinal. Hur känns det? Just nu har vi förlorat, så just nu så kan det väl kanske kunna kännas bättre. Men det är skönt att slutspelet är igång. Mm. Jag tyckte själv när jag stod och kommenterade uppe att ni spelar ett varierat och väldigt moget lag för att vara första året i elitserien. Vårt spel som vi presterar idag stundtals vara väldigt nöjda med. Men vi har sagt mycket det att vi ska gå in och köra och inte försöka variera och försöka att överraska och göra det som det oväntade. Och bara tro på det vi gör. Så det är väl lite det som avspeglar sig just när du säger att du spelar varierat kanske. Ja, ni har ju allt att vinna, ingenting att förlora. Och det innebär att man kan göra de där små extra grejerna. Mm. Och det som jag tycker mig se skiljer idag lagen åt är att Katrineholm har mera rutin, är ett större och tyngre lag. Ni har svårare att få igenom era kombinationer. Jag tycker vi lyckas rätt bra med våra kombinationer. Däremot så håller jag med dem att rent visuellt titta på dem att de är större och längre så sett och har mer rutin naturligtvis. Och det skiljer ju och det ska ju skilja liksom. Ja, det är i alla fall två spelare som alla har mästerskapstitlar i sina respektive länder, respektive Sverige. Så att visst, det är ett meriterat lag, men jag tycker ni gör en jättebra match. Ni behöver inte skämmas för er. Det var kul att se er här. Hoppas att det blir en rolig match även i Ljungby. Tack så mycket. Jag vill bara säga tack för arrangemanget här, men jättetrevligt att komma hit. Kul. Åk försiktigt och på återseende. Tack så mycket.